Det är det som från Monter kristna ska inte vara pastor för alla i folkskolan. Alla tar man till Jan Johansson som står på Facebook-box som är under namnet kristna i folkskolan. Han har finnit på det här kvar och vi där finns ju Una Ness som är präster i Foklafyr. Han är formar i kristna teacher och lustarfena. Jan Johansson, hur helt du är kristnes föräldrarna ska inte vara i folkskolan? Jag har inte att religion undervisning eller evangelisering på en religion ska vara i folkskolan. Något är det normal. Kristen har jag rätt sexna evangeliskt luthersk. Det blir så väl fortalt och förklara och om religion att lära sig samfundet att det måste köra nej och att predika i skolan mest. Gärna upplysa om lärare och om religioner men inte att det ska stanna i loven är att du ska fortälja om hur här lärarna rätta rätta att lärare ska göra. Det är alltid äckligande vidkommande att man håller fast vid något grundvidare med fundament, ett livsvidare. Och det kommer tydligt fram i kristen. Och kristen är inte bara dogmatik eller etik eller annat. Det är eisen näka om hvordan du är i samfunnet. Og tog alltid til en stor tydning at samfunnet som bygger av civilene og tradisjon som videre i, her 95% av folk som sier seg være kristefolk, eisen vel ombå i skolen. Men det stender til at hvis du ikke har lest lærerne, så kan du bare ta batten ut og lære det selv. Så det är en löst. Du får en løst i skolen er en fralærer. Det er ikke pratika, det er ikke evangelisering, men det er en fralærer, det er en opplysning, det er en fantastisk mulighet til å ha i akkurat demokratiske samfunnet. Her vi har mulighet til å velge og velge fra.